har gått upp i straffområdet för Landskrona, Landskronas målvakt alltså. Och det är också han som nickar i mål. Amr Kadura kvitterar för Landskrona Boys på nick. Och han är ganska glad över det. Han har inte gjort mål så ofta. Han vill till supportrarna och fira. Där är han framme. En Landskrona-son. En fantastisk nick vill man ju säga i sån här läge. Men det var det inte riktigt. Utan, men i mål går bollen. Landskrona kvitterar i den 92 matchminuten. Och visar på nytt att man är svårslagna i alla fall. Matchen är inte slut.